Då ska ni vara välkomna till What Car, What Time, och idag så kör vi top of the line modellen av Range Rover Sport. Den heter Range Rover Sport SVR P575, och vad står P575 för? Hästkrafter. Hästkrafter, ja, bra där, bra där. 5 liters kompressormatade V8 på 575 frustande hästkrafter. Den här har precis presenterats nu i dagarna, alltså den absolut senaste generationen, så den är ju lite omarbetad, men den har fortfarande kvar sin look faktiskt. För den här har sålt bra, och det är ju väl en bil som du säkert har sett en del av, va? Absolut. Ja. Det ska bli kul att prova den på banan. Du har ju snackat upp den här ordentligt, så se vad den går för. Den första Range Rover Sporten, den byggdes egentligen på Land Rover Discoverys chassi, så den var inte så väldigt, väldigt sportig. Men när den här i sin utgåva från 2013 kom, då blev den lite mer åtstramad och lite sportigare. Och om än sportigare blev den när SVR-modellen 2014 lanserades. Den här senaste, lite uppsminkad i samma modell, den ger idag 575 hästar. Och den sjunger ändå på sista versen. Interiört är det naturligtvis lyxigt i en Range Rover Sport. Det har sminkats upp lite grann här inne, och nytt är den här split screen-konsolen. Här sköter du navigering och lite telefon och ljud. Och på den nedre med fin härlig grafik så ställer du in dina olika körlägen och även klimat. Det är lite borstad, aluminiumliknande, om det är aluminium eller om det är plast. Det får vi låta vara osagt. Det känns lite konstigt. Mycket sånt här, ja, lite plastaktigt ändå. Här har vi lite skinn, ratten, greppvänlig, paddlar naturligtvis. Sen har vi stolarna, och det här är de här SVR Performance-stolar. De är 30 kilo lättare och man sitter förbenat sportigt i dem. Den nya modellen har ju precis lanserats. Ingen SVR-modell av den än. Man kommer nog trycka rätt mycket på den helelektriska som kommer 2024. Men vi ska se vad den här går för att det är ett rätt häftigt monster ändå. Private jet. Var det? Jaha, då sitter vi i, som man ofta brukar säga. Då sitter jag i, då sitter vi i. Men vi sitter i Range Rover Sport SVR P575. Detta är toppmodellen, alltså här är det som mest mos som går att få. Stolarna, sportiga. 30 kilo mindre väger de här. Så vill man känna sig sportig i sin riktigt stora förortslyx-SUV, ja, då är det de man väljer till. Vad tycker du? Ja, fin. Hur tänker du gällande sånt med stolar och sånt där? Lite skitsamma. Nej, ja, men det ska ju vara bekvämt. Det är ju viktigast. Exakt. Om det är sportigt och hårt och så, det är bekvämt. Sen är det ju skönt om de är lite skålade så man får det här lilla stödet. Som att glider ur, ja. När den första Range Rover Sporten lanserades så blev den ju väldigt, väldigt populär snabbt. Den var snygg. Den byggde ju på den där storebron som heter Range Rover. Lyxen fanns där, men nu vill man skapa lite sportigare aura kring det hela. Sålde ju bra, men den var inte så jättesportig, för den byggde på Land Rover Discovery. Syskonet Discovery där. Och det var ju en väldigt terrängduglig bil, så den funkar ju fint. Offroad, hyfsat på väg, men den var inte så sportig som man ville. Men den här släpptes 2013, stramade man upp allting, och då blev det bra mycket sportigare det hela. Sen 2014, då kom den här i SVR variant då, och det är ju Special Vehicle Racing som de kallar det. Och då går de ju all in liksom i fjädringsuppsättning, de trycker in de här kompressormatade motorerna, vässar dem ytterligare. Och i denna senaste så får man 575. Men senaste, för 2 dagar sedan, nu spelar vi in den 12:e, 10:e, lanserar de en helt ny variant av den här. Ny design, ny aerodynamik, nya plug-in hybridlinor. Det finns en kompressor V8 också, börjar på 510. Men de visade inte på någon SVR-modell än. Men det de presenterar, och som man gärna presenterar i tiden som dessa, det är att det kommer en hel elektrisk variant av den här 2024. Men nu kör vi den här, och det är ju då det rivigaste som finns i Range Rover Sport-segmentet. 283 km i topp, 4,5 till 100.
det känns ju faktiskt när man skjutsar fram 2400 kilo. Det ljudet är ju kul. Ja, grymt. Och grejen är ju, de är så populära de här så att det är alla, låt säga, lite finare, lite dyrare förorter, Stockholmsförorter främst, men även innerstan. Sådana här bilar är så populära. Alla vet ju nästan vad en Range Rover Sport är, eller vad en vanlig Range Rover är. Det är ju liksom en lyx i att ha en sån bil. Och SUV säljer ju mer än nästan några andra typer av bilar. Den här fiktiva känslan av att känna att jag sitter tryggt, det är så säkert och det är så stort. Förvisso, men samtidigt, du sitter högt, det kränger mer. Det är inte bättre än vad en låg bil egentligen är. Svårt att parkera. Svårt att parkera, men fortfarande så är det ändå det som lockar köpare. Folk vill ha SUV. Ja, men för 17, vi känner lite på det här då, den här SVR-en. Blippade till där, det går inte att stänga ut helt. Men den gav en lite kast då ju. Fan vad coolt. Oj. Se där. Men det luktar i däck också. Det var väldigt lustigt att den släppte loss, men ändå inte. Den släppte först, sen högg den i. Det finns ett sista litet bälte där alltså. Det är bra push i den. Med en sån här bil på bana, då stressar man ju kanske bromsar en hel del. Men det är lite gott böljet fortfarande så där, så man blir inte... Ja, men relativt styvig. Ja, tycker jag väl ändå. 22-tums däck. Standard kommer 21-tums däck. Och 21-tums däck säger man ska vara optimala för offroad-körning. Okay. Men det får vi testa vid ett annat tillfälle. Safety mode på, eller? Ja, det finns. Det fanns ju ett litet bälte där på slutet som vi såg. Ja, hur känns styrningen där på en sån här då? Den känns väldigt rapp faktiskt, styrningen. Men det är ju fortfarande en stor bil, det känner man. Häftigt ljud. Ja, ljudet är ju... Kan bara åka runt och gasa en hel dag. Det är beroende för kallande. Min nya barnbil. Nya barnbil, ja. Där mullar den på bra. Alltså. Mullar på riktigt, riktigt fint. Den, vad heter det, släpper där över krönen. Jag vet inte hur den gör den riktigt, om den fördelar. Jag skulle vilja ha haft ratten lite mer, alltså. Nej, den är lite, det känns lite mjuk. Lite mjuk, okej. Okay. Ja. Liksom lite kraftigare styrning. Ja, okej, okay, jag förstår. Det känns lite som att röra runt i en sylt. Lite amerikansk av sig. Ja, exakt. Det är rätt bekvämt att åka med. Och att man sitter så högt också, det blir ju en helt annan känsla. Få en fin kontroll. Ju... Ja, men det gör ju lite av hela grejen av att köpa en sån här som ändå är så här rivig. Så man får den upplevelsen. Så det måste man tänka är mervärdet också. Istället för att köpa en låg liten snabb bil. Nej, det här, jag tycker det här är kul. Riktigt roligt. Det här är ju coolt. Där är jag på topp där. Och du fräser på. Jag vågar fan inte fräsa. Du vågar inte heller. Alltså, ratten känns så jäkla... Lite vig liksom så. Ja, den är inte riktigt med, va? Här. Ja, du måste lite ha... båtrattsrespons. Exakt. Ja. Var det lap time? Vad tror vi här då? Vi påpekar lite med styrningen där. Nej, vi håller på att värma upp han nu här, så vi laddar för en blankt. En blankt? En minut blankt. Den här banan är ändå lite teknisk, får man ju ändå säga.
Så det kräver en del av bilarna. Absolut. Och man kan inte kräva hur mycket som helst av en sån här stor, även fast de menar allvar med den här. Då tar vi den i nackskinnet, som vi brukar säga. Såklart. Du var alltid snabb i kval. Får vi se om jag kan vi, Tänk kval nu. Du måste sätta den på strax hundradelen under minuten. Fixar tänk det. Så. Ja, det här är rejäl grej att hålla i. Det har torkat upp nu i alla fall, så ska vi inte skilja på någon väta. In här. Bra styrning. Det här tajt område så tar den sig runt bra faktiskt. Det här är ju häftigt. Kommer vi ner och det blir en del moment. Inom racing kallar vi det för varvstopp. Varvstopp. Lära sig det. Sailing. Vi kör en tajt linje här nu då, så superbra. Tror jag vi tar lite tid på det. Jag kände att jag hamnade lite långt ifrån men du, ratten. Det är rätt bra det här, det är rätt bra. En minut. 54 hundradelar. Man får kämpa med de här alltså. Jag tycker den tar direkt nästan som man behöver köra ett omtag efter. Ja, och då blir den blir för svajig liksom, just instabil. Just det. Ser så här. Den är liksom alldeles för det är nästan som att hjulen står så toe out så att den ska vara bara direkt. Jag förstår. Då hör ni det, ni som är lite race calibration fans. Och lyssnar på Jocke där. De står lite utåt. Outside up. Just det. Så.